Hallo. Moni May, velkomna til Katesund. Så skal ni, det kan ni presentere her, eller hva? Det er vi som er MG Duo. Vi kommer att dansa här idag för välgörenhet. Vi kommer att samla ihop pengar efteråt för er som vill ge en stamp. Och allting kommer vi donera till Carl Wachtmeister som fick sin cykel stulen och nedbränd för ungefär 1,5 vecka sedan. Och han har ingenstans att sova nu och han har ingen inkomst. Ska ni ge en applåd då? Så kör ni! Samma mor! Three.